utifrån. 4 MT on target, 6 farfar Lixarve där bakom, 1 Good Express, 5 To the Moon and back. Men det är 4 MT on target som har tagit hand om ledningen i ryggen, följer 1 Good Express där på innerspår, 5 To the Moon and back, 6 farfar Lixarve är där i andra spår ur svängen med 4 MT on target i ledningen. 500 km i den 14,3 via tredje 9 Strong de la Hoya. Tar plats i andra spår, bjuder rygg till 6 farfar Lixarve. Tredje ytter har det då blivit för 8 The Eagle. 4 på innen, 3 Danoa Simoni, 50 inner, 2 Livi Opal HM. Där som 4 i andra spår, 10 Rise Messiah följs av 11 Viento. Längst bak 7 Keylor Navas, 12 ID Dig Deeper. Ledande 4 MT on target har travat 1000 meter, gör det på kilometertiden 16,2. Sällskap av utvändig 9 Strong de la Hoya när vi nu är ute på slutrundan. Med i ledaryggen 1 Good Express, då provar 8 The Eagle. Finns där i tredje med i ryggen 11 Viento. Biten i tredje även 12 ID Dig Deeper. Trion en bit fram till ledande 4 MT on target, som har en knapp längd till utvändige 9 Strong de la Hoya. Tredje 1 Good Express. Jobbar en bit ut i banan, det gör 8 The Eagle, 11 Viento. Med ett halvvarv till mål in i svängen, 4 MT on target, par längder till 9 Strong de la Hoya. Klar ledning just nu, 4 MT on target. Strong de la Hoya jobbar vidare där bakom, par tre längder fram till MT on target. Här kommer Strong de la Hoya. 4 MT on target med en bit ner allt jämt till Strong de la Hoya. 100 igen till mål. Oscar J. Andersson tränar Paula Gyllenberg. 4 MT on target. Diskvalificerad häst nummer 3.